huset ser ut så här. Man ser inte att det är ett hus! Här står jag, helt öde, helt ensam. Och jäklar vad mycket cash jag hade. Nice. Jag ska ju försöka bygga ett nytt boende i det här avsnittet. Och för er som var så nyfikna på efter ni såg senaste avsnittet. Sorry för att hålla er så spända tills nu. Ja, vi ska bygga helt enkelt. Jag tänker så här, det är lättare om vi gör en lite schysst timelapse, tänker jag, på det här byggandet. Men jag vet inte om jag vill avslöja riktigt, riktigt än kanske hur allting kommer se ut. Så ja, jag tänker att vi antingen klipper vi till någon schysst liten timelapse eller så jag gör en liten tour i mitt nya hus. Ja, jag ska sätta mig och bygga det här huset först och främst. Dags för the big reveal. Ni ska få se här nu. Jag har kämpat och kämpat med det här huset. Huset ser ut så här. Man ser inte att det är ett hus, eller hur? Jag tycker det här ser sjukt bra ut. Jag har försökt att sätta lite stenar och buskar så man inte liksom ser ingången. Nej, jag vill inte börja jobba. Och ingången är nämligen här. Jag har faktiskt inte ens testat om man ens kan komma in. Vi får hoppas på det. Kom igen då. Hoppa ner. Hoppa ner. Kom igen då. Vad sjutton? Kom jag inte ner? Jo nu. Nej. Frågan är om vi ens kommer ut. Men det får vi lösa. Jag har en liten fin välkomstskylt här. Självklart för de som kommer hälsa på. Och här är köket. Jag försökte göra det rätt så klint. Kanske ska jag sätta på tvn. Jag gillar att ha en tv i köket under tiden håller på och... gör en liten kopp kaffe. Under tiden jag håller på och typ gör saker här i köket. Lite kaffe behöver man ha. Ja, jag köpte en mikro. Det har jag inte haft tidigare. Så att, det tyckte jag var lite spännande att testa på. Göra lite mikromat. Ja, det är väl inte så jättemycket coolt här förutom att... Just det, undrar om vi ska göra någonting åt det här gröna taket. Eller om vi ska ha grästak eller typ vitt tak.
Den här kör ni igen, min lilla musikanläggning plus ditt dansgolv. Sen har vi en, två och tre dörrar som jag ska visa er vad finns där inne. Vi öppnar in till mitt sovrum. Det här är mitt sovrum, därför är det typ så här. Det känns som att det är en så här stor grej. Jag har ett schysst stort sovrum och därför körde jag på de här lite mer coola dörrarna. Här är min säng. Här kan jag sitta och typ läsa en bok om jag vill. Tända ljus finns här. Är de här på? Ja, det var de. Ja, men då så. Kan även stå och spegla mig typ om jag vill byta om och sånt. Jag gillar det. Väldigt klint ändå. Jag gillar de här stjärnorna som jag hittade och satte upp. Det är väldigt stor yta här, så jag vet inte riktigt vad vi ska göra här än. Men det är bra att ha stor yta till att börja med, ifall man vill göra flera rum och så. I nästa rum här, ska ni få se, så är det toaletten. Jag stänger dörren där. Så här har vi en liksom lyxig spegel, här kan vi tvätta händerna, borsta tänderna och så vidare. Och självklart så finns det lite ljus här och så. Och det här lyxiga bubbelbadkaret, vad tycker ni? Va? Jag gillar det faktiskt. Det känns så lyxigt att ha lite så här fräsch badkar. Det där kommer ju faktiskt från mitt förra hem. Jag sparade den delen. Om jag öppnar här. Vi kan tända. Oh, jag undrar om vi skulle tända. Ljuset var ju tänt i alla fall. Men den här kanske vi ska sätta på. Oh, mycket bättre ljus. Och då har vi nog inte ens tänt den här. Oh, perfekt. Ja. Om vi ska gå in här och kolla, vi gör så här, vi stänger in oss här. Så, det här är våra typ lilla strykrum och tvättrum. Åh, jag behöver göra lite tvätt, åh nej. Det var inte det jag hade planerat, att jag skulle göra tvätt nu. Okej, då vi tar väl och tvättar, använd så. In med tvättmedlet i tvättmaskinen och så tvätten här, alltså... inte det här en så sjukt fin typ tvättstuga? Jag älskar det. Och jag gillar att de är så här ljusrosa. Jag har en spegel här. Vi skulle behöva dekorera lite till liksom. Lite mera typ kanske lägger in här också. Ja, men till exempel att vi skulle behöva ha någon typ mer tavlor och sånt. Men hittills så tycker jag faktiskt att det här ser bra ut. Jag är riktigt, riktigt rackans nöjd. Nu ska vi se. Är det klart här nu snart eller? Vi ska väl stryka också, det är väl det som är tråkigt. Jag är uttråkad, okej. Ja, men jag tycker ju sånt här är kul. Vi får väl titta på lite tv då. Dock så har vi ju faktiskt inte... Vi behöver göra mer saker. Vi ska öppna där, så. Vi ska väl lägga in kläderna. Om jag är uttråkad, jag borde ha mer saker att göra än att bara titta på tv, känns det som. Vi borde göra någonting mer. Så... förvara kläder, så hänger vi upp dem där. Perfekt! Okej, ska vi inte försöka laga någon mat? Ta snabb måltid, det är väl då man kan... Nej, visa innehåll. Aha, det är det jag har där. Okej, då kollar vi här då. Vad ska vi göra för någonting? Caesarsallad, pizza! Har vi gjort det någon gång förut? Oj, vi får besöka det här tror jag. Verkar som det. Då kan jag ju göra pizza till den här besökaren. Personen har nog inte riktigt bestämt sig om den vill vara här inne eller inte. Verkar få ett problem att komma ut. Det där ser ju inte så bra ut om vi inte kan komma ut i vårt lilla hus. Det låter inte bra alls. Vi får nog fixa det där med öppningen så att den är typ fyrkantig, en trekantig. Vi kommer ju in. Men frågan är om vi kommer ut. Jag gillar stackaren helt så här fast. No, typ. Okej. Nu är väl pizzan alldeles strax klar. Under tiden så skulle jag typ behöva... Okej, den är inte riktigt klar. Bakar. Sova. Nähä. Gud, det är bugget eller? Oh, nu är den klar. Jag tror det är första gången jag gör pizza faktiskt. Och vi tar väl och äter, alltså jag bara, okej, vi kanske inte ska ta hela, eller ska vi göra det? Nej. Jag tror att vi bara, alltså, jag gillar att den här stackaren, jag bara bjuder ut på mat, jag bara, jag ska äta här nu.
Då tar vi en portion och äter den här. Jag tror det är första gången jag har gjort pizza. Jag vet inte. Eller jag har gjort det tidigare, hörni. Ni har väl bättre koll på det. Det är det två till här. Välkomna och ta lite pizza om ni vill. Ni är välkomna att ta pizza. Hej! Jag skriver hej, hej. Okej, med det här så avslutar vi dagens video. För nu har det så himla bra. Hejdå!